Nee, we gaan niet Nee, maar du weet wat ik bedoel. Wat? Oh, ik zei. Oh, maar hem bieden naar kunnen zien. Het is niet goed. Stop, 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 Kom
4 av 2! Trösta! Ja! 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 Я не могу. ولا كم كنا يسي ماما ذا تركه ولا كم Jag vet inte.
Han bara kom vi kör. Han bara vi hör på kolla nudes på hans lur. Jag bara vill du se mina eller? Jag öppnar min lur, jag bara här direkt jag sa Nadish, det gick 30 sekunder. Han är så fucking cool. Jag kaos man. Han bara asså, det är allt är svart. Oh my god. Det är en Han äger han är farsan. Om det var han jag. Mollo kom gärna. Mollo kom gärna.
Att göra något eget. Du sa ordet, men sen jag sa min kuk. Jag fattar inte hur det är. Det är därför jag inte kör med Hashi. Va? Varför är det jag inte? Okej, gå ner på samma. Jag känner ingenting. Äger Hussein dig. Eller vad låter du? Jag borde inte äga det här två också. Kör! Hey, du vet att Hussein äger mig. Men det är kedja. Alltså jag ber dig hos käften. Walla, det var inte de reglerna som vi skulle. Mammas död! Walla på Gud! En kille från Malmö, ska han äga mig? Kör inte man! Snälla, vad händer? Snälla, kom in nu! Äga han! Grabbar, du gjorde ett till mål. Kom och kom. Det är bra. Lag av. Nu. Okej, bror, jag ska få säga till mig vad du fattar. Jag ska gå till blå linje. Men alltid kör, för det spelar ingen roll vart du är någonstans. Det är ju ingen kedja! Nej, jag kan inte, valla, jag kan inte säga så. Nej, jag är det. Jag spelar nu, jag har inte musik. Jag kan inte ha
Ja, visa nu, visa! Walla, man inte kom ner, man måste ju skriva. Allt är ditt fel, varför får du tjej och du? Vem kommer in, Gustav, ring! Jag försökte få här, jag försökte få. Walla, ni fick inte en lång kliv. Akta! Alltså, vi kör! Alltså, vi kör. Sila Gustav in Sila. Walla, spänka en, spänka en, spela. Det är en spänkning. Lägg dig mitt. Vad är det värsta du kan göra? Ey, jag, Vasily Simon. Va? Vasily Simon. Va? Vasily Simon. Nej, jag säger Vasily Simon. Vad är det? Boxa! Släpp ut, släpp ut! Skriv det Silly Simon YouTube. Han säger, hej Obi! Silly Simon! Ja, ja! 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 Jag har 20 mål. Jag kommer få mitt 25.
Ja, ja, vi kämpar!
Exakt. Ja,
Come on, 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 come on
Så,